Vi ska ta ditt namn också. Vad heter du? Sofie. Sofie. Efternamn? Lindberg. Ja. Och du går på? Drottning Blankas gymnasieskola. Just det. Så första frågan jag ställde var, vad har du för förväntningar när du besöker en sån här sajt? En sajt som handlar om återvinning. Att få reda på hur man ska återvinna olika produkter och ja. Olika produkter, hur man, precis. Hur man hjälper till liksom med den hållbara utvecklingen. Precis. Ja, det är bra. Du, har du någon direkt produkt som du skulle vilja veta mer om? Någon produkt själv som du vet med dig att det här är någonting som jag skulle vilja veta hur man återvinner? Inte så enkelt. Ja, men det är som farligt avfall, hur man återvinner det. Ja, hur skulle du ta reda på hur man återvinner farligt avfall om du tittar på den här sajten? Du kan ta en liten stund på dig. Hur skulle du gå tillväga? Antingen så skulle jag ha tryckt här. Ja. Så får man farligt avfall. Och så kan man ju välja. Ska jag trycka eller? Ja, gärna. Ja. Precis. Så kan man läsa här. Just eller så skulle jag ha sökt i sökrutan. Men det var lättare så här, för då får man verkligen fram. Lättare. Lätt, och så kan man välja det som man... Mest intresserad. Ja, precis. Just det. Perfekt. Om du går tillbaka till första sidan. Vad är ditt intryck när du ser den här sidan första gången, när du bläddrar? Vad är det den ger dig om du dessutom funderar på några nyckelord som du skulle vilja använda för att beskriva sidan? Den är väldigt simpel och jag tycker att den är estetiskt tilltalande. Ja. För att det här med färgerna, det är ganska enkla färger, och sen så gillar jag det här med att det är bilder och så här emellan i bakgrunden. Precis. Perfekt. Ni håller på med design, så ni är lite inkörda på det. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Okej. Okay. Bra. Men om du använder några nyckelord, just det. Om du bara tar några sådana nyckelord. Vad skulle du använda för ord om du ska beskriva sidan? Då tänker jag simpel. Ja, det, det känns liksom grön. Ja, precis. Och sen så... Ja. Han blev framförallt enkel framförallt. Ja, precis. Bra. Superbra. Och vad fångade ditt intresse mest på första sidan? Om du hade bara liksom besökt den sidan, hade du klickat på först? Om jag ville ner så hade jag tryckt på den här secondhandiga stilen. Ja, gör det. Klicka på den, se vad som händer. För att jag tycker om den här bloggen. Du känner till henne? Ja, precis. Så därför har jag gjort det. Ja, det är bra. Du bara läser lite kort. Det här är någonting som du tycker ska vara intressant att läsa mer om. Precis, ja. Linda Hallberg. Ja. Make-up-artist. Ja. Precis, ja. Just det, ja. Farligt avfall där, ja. Just det. Och nu säger jag samma sak till dig. Det blir lite trist kanske, för jag frågade honom samma sak. Gamla möbler. Mm. Om du skulle ta reda på hur du ska återvinna gamla möbler, hur skulle du gjort det? Då går jag upp i min, precis som innan, och sen så... Vad blir det? Och så tittar jag här liksom. Mm. Men om jag inte hittar det här så får jag liksom söka på det i särskilt och ska göra det. Ja, gör det. Det skulle ju varit möbler. Men... Ja, just det. Det är fel där tydligen. Det är bra att du hittar fel där, för det är faktiskt fel sen. Ja, någonting som händer där. Där får du fram lite information om hur du ska göra. Mm. Då kommer jag läsa här. Mm. Liksom på den. Eller om man då vill veta mer om... Det där är ju trasiga möbler. Precis. Och det är ju... Jag har tryckt på den. Just det. Ja, det är bra. För här är det så som du ser, va? Att här kunde du inte hitta möbler i menyn, ja, utan du sökte för att lösa problemet och du hittade det under grovsopor istället. Mm. Just det. Och då vet jag det till nästa gång. Ja, precis. Ja, men det är bra. Super.
Om det är så att om du har ställt den här allmänna frågan, hur, eller varför ska jag säga, inte hur, varför du ska återvinna, varför är det så viktigt med att vi blir bättre på att återvinna, var skulle du söka information om det på den här sajten? Alltså jag tänker ju där. Mm. Bra. Men då hade man ju kunnat vinna läsa lite där. Den här känns ju ganska bra, relevant. Super. Och så hade jag läst här. Ja, det var perfekt. Super, jättebra. Härligt, spännande att du gjorde det faktiskt. Och ni ser här. Bara så här allmänt. Nu har du bläddrat lite grann i menyerna. Hur upplever du menyerna eller navigeringen på sajten? Känns den lätt eller svår att navigera? Jag tycker att den känns lätt. Det är väldigt tydliga sådana här menyer. Mm. Och så om man inte hittar det så funkar ju saker utan jättebra. Och då får man ju då exakt vad man skriver in då. Mycket bra. Super. Till sist, om du skulle själv gjort en sån här sajt, vad hade du velat ha med eller vad tycker du saknas? Jag tycker inte att det saknas någonting. Det känns komplett. Jag tycker att den känns bra. Ja. Precis, ja. Det känns som jag har tänkt på det mesta. Härligt. Så. Superbra. Tack för det. Härligt.